Ja, då står vi med Stefan Attenfall i... Ja, vad säger jag? Lidköping. Jag har rest som ut, så jag kommer inte ihåg det. På torget i Lidköping. Bra att du håller reda på det. Ja. Ja, då ska vi fråga, hur ska vi lösa bostadsbristen som är så stort problem för många människor? Ja, vi ska förenkla regelverket, därför att... Att få fram bostäder idag är alldeles, tar för lång tid, är för krångligt och för dyrt. Och då ska det gå fortare. Och det ska också vara så att man kan bygga billigare och enklare. Och vi har massa grejer som träder i kraft 1 juli exempelvis i år och det är 1 januari nästa år som gör att det går fortare, enklare. Men vi måste fortsätta det här förenklingsarbetet, så att vi tänkte hålla på 4 år till för att slutföra jobbet. Men kom ihåg, det byggs mycket bostäder nu. Vi är uppe i en årstakt på 40 000 påbörjade lägenheter. Ja, men det, det är unikt. Men det har byggts så lite de senaste 10 åren jämfört med Danmark till exempel. Senaste 30 åren. Alltså sen 90-talets början. Ja. Mm. Så har vi inte byggt, vi är drygt 20 år, 25 år, så har vi byggt för lite jämfört med alla jämförbara länder. Så att det här är långsiktiga problem vi har. Och nu håller vi på att förändra dem och vi håller på att skapa ett bostadsbyggande som ligger på en vettig nivå. Vi måste upp över 40 000 och ligga kvar där. Jag tackar så jättemycket, jag får göra en djupgående intervju med dig, jag ska upp till Stockholm.